Piotr? Ett. Två. Kör! Där gick starten i det första babyracet inifrån två Nikitita. Har utvändigt nummer 4 Mythical Man, längre ut 5 Dolly Am. Där bakom i andra spår 3 Modern Talking. På väg framåt 7 nummer 6 Kick My Dream. Längre ner finner vi nummer 8 Ingrosso. Har på utsidan 9 Falling Sky. Längre ner avslutar invändigt 10 Candy. Har på utsidan 7 Inga In Heaven. Avancerar fram utvändigt ledaren. Gör nummer 6 Kick My Dream. Det är nummer 4 Mythical Man som är på väg upp mot 500 meters passeringen. Dryga varvet kvar till mål för nu ledande 6 Kick My Dream har på utsidan 5 Dolly Am. Vi hade en första 500 meter på strax under 2 minuter. I ledning 6 Kick My Dream, där bakom 2 Nikitita. Först i andra spår 5 Dolly Am. Avancerar via tredje spår, gör nummer 7 Inga In Heaven. Ut i andra ytter 4 Mythical Man. På via tredje spår 3 Modern Talking. Med där bakom 9 Falling Sky. Galopp för 4 Mythical Man. Diskvalificerad nummer 4 Mythical Man, Erik Lindegren. Vi hade varvpassering på 1.49. På väg framåt via tredje spår nummer 7 Inga In Heaven. Fortsatt invändigt i täten nummer 6 Kick My Dream. Med där bakom i tredje spår 9 Falling Sky. I rygg på ledaren 2 Nikitita. Längre ner provar även 8 Ingrosso. Vi har ett samlat fält här med 200 meter kvar. Återstår att se vem som är närmast 1.50 som är idealtiden. Med 150 meter kvar av invändigt 6 Kick My Dream. I andra spår 5 Dolly Am. Längre ut nummer 8 Ingrosso. Mellan hästar 7 Inga In Heaven. Längre ut 9 Falling Sky. Det kommer att bli hårt in mot mål. Först i mål 9 Falling Sky före nummer 6 Kick My Dream. Återstår att se vem som var närmast den 50. Vi är alla bara barn i början. På väg mot stora äventyr. Om vi ger varann en hand när morgondagen gryr. Vi är alla bara barn i början. Vi måste lära oss. Nu har vi klart med resultatet i dagens första babyrace och den som då var närmast idealtiden och är välkommen fram till vinnarcirkeln. Det är nummer 3 Modern Talking med Niklas Blom i sulken. Ägare är stall Tierps Travet Isö. Välkommen fram till vinnarcirkeln. 3 Modern Talking, Niklas Blom, Thomas Rosén tränar. Det vet vi inte någonting om.